Jag är klart att man får göra om man vill. Det gör ju det. Det gör ju det. Ja. Det gör ju det. Ja, och så här att boken är först och främst en underbar fri så att säga, biografi av människor, olika människors tanke och deras sätt att reagera. Vad trevligt det låter. Det finns faktiskt vissa människor som... Ja, just det. Det är så kolossalt mycket material. Flodhäst. Mycket material. Flodhäst.